Kommunal arbetar internationellt därför att arbetsmarknaden är global. Och när du är medlem i Kommunal så är du också medlem i en större organisation än bara Kommunal. Kommunal verkar i Sverige, i Norden, i Europa och i världen. Tillsammans med Livs- och hotell- och restaurangfacket samarbetar Kommunal i ett afrikanskt kvinnoprojekt som innehåller 15 länder. Innan projektet började var det jättevanligt att kvinnorna utsattes för sexuella trakasserier. Man hölls på korta kontrakt, ofta säsongsanställningar, och man graviditetstestades av arbetsgivaren. Projektet har bland annat lett till att det nu finns utbildade kvinnor på arbetsplatserna som kan ta emot anmälningar om sexuella trakasserier. Det finns även checklister på plats på arbetsplatserna om vad som är sexuella trakasserier. Ett minne som jag bär med mig väldigt starkt var från ett av projektmötena i Afrika. Där en av de hushållsanställda ställde sig upp och sa inför hela gruppen att när jag gick med i facket och blev medlem i fackföreningen, det var först då som jag förstod att jag har samma människovärde som alla andra människor.